Tjena morsmännäs och välkomna hit till Gamersia med mig Rambo. Oj, vad länge det har varit. Och det känns som att vi alltid säger det, men jag har funderat och tänkt. I somras så åkte jag iväg på en resa i 3 veckor. Och då funderade jag mycket på hur jag ville göra med Gamersia, för jag var sugen på att spela in, men jag tyckte ändå att det inte passade så bra. Och jag har varit väldigt till och från med hela idén om Gamersia, och jag har tänkt på typ att jag kanske borde sluta med det, eller att jag borde fortsätta, eller att jag borde sluta. Så jag tänkte, och så var jag inne på att sluta ganska länge. Och jag tänkte göra en video där vi sa vi kommer inte lägga upp mer, hej då typ. Men så pratade jag lite med Lirvut, och så har jag tänkt ännu mer. Och jag har alltid saknat att göra videos, eller det, alltså jag gillar verkligen att göra film. Det är någonting jag tycker är skitroligt. Spelar ingen roll vad det är för film, jag älskar att göra film hela tiden. Och jag har märkt att genom Gamersia så har jag lärt mig väldigt mycket av mina redigeringsprogram, för att jag har alltid försökt lägga till nya grejer och sånt där. Och jag saknar lite att ha det veckovis. Nu gör jag en ny film, för det tar tid att komma på nya filmer. Med Gamersia så det är lite lättare att komma på där, för då har vi ett fast schema. Och det är verkligen någonting jag känner att jag vill fortsätta göra. I de olika formaten vi har gjort filmerna, eller inte, alltså inte typ om det är .mp4, men utan hur filmerna, våra videos har varit, så finns det vissa grejer som jag är nöjd med, och så finns det saker som jag är lite mindre nöjd med. Och jag skulle gärna göra om formaten en del, så att våra videos kommer nog vara lite mer annorlunda i framtiden. Det betyder inte att de är sämre eller att de är bättre. Det betyder bara att de kanske är lite annorlunda. För att vi har gjort det här i snart, eller vi har gjort det här i mer än 5 år. I 5,5 år snart. Och det är ganska sjukt hur länge vi har hållit på. Men jag känner att vi har hållit på med det vi har gjort väldigt länge nu, och vi behöver ändra någonting i det. Och då gör vi det. Och hur det blir, det vet jag inte. Vi får pröva oss fram, det är en ständig process. Men jag tänker att det blir nog någonting av det i alla fall. Och vi har inte slutat i alla fall. Vi kommer köra vidare. Och jag kommer försöka pusha på så att det blir bra, för att det är verkligen det jag vill. Jag vill bara att det ska bli bra, jag vill göra det. Alltså för jag tycker att det är roligt. Jag saknar att göra filmer, jag saknar att spela in, jag saknar hela Gamersia-andan typ. Det känns som att vi ofta säger wow, ny serie, och så håller vi på i 3 avsnitt och sen slutar vi. Och jag tycker det är jobbigt. Jag vill fortsätta hålla någon så här konstant, att vi lägger upp videos lite mer konstant så där. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon, och vi ses i nästa video, som förhoppningsvis kommer rätt snart. Hej då!